kan vi ta och se och kolla hur det ser ut när IFK Norrköping vann med 2-0 mot Hammarby. Mm. Och vad börjar vi då egentligen? Ja, men vi börjar med IFK Norrköping och det här läget för Kalle Holmberg som var het i den första halvleken. Den där är riktigt nära. Ja, verkligen. Tog ett tag innan den vaknade till den där chansmässigt den första halvleken. Kalle Holmberg, lysande matchen igenom tycker jag. Den som broderar sig igenom och även avslutar. Sen kommer Filip Dagerstål. Kanske inte det hårdaste skottet, eller definitivt inte det hårdaste skottet i hans karriär. Men vad gör det som han sa själv när det innebar 1-0? Ja, en av de här sakerna som hela fotbollssverige vet om. Just att Kasper Larsen och Lauritsen vinner det mesta på fasta situationer. Ändå får han styra ner den där på en Dagerstål som Sandro Bredsidran i mål. Hammarby gick för en kvittering i andra halvlek och Mamo Tankovic laddade med skott. Ja, Tankovic tyckte jag var väldigt aktiv, framförallt centralt i den andra halvleken då. Det öppnade upp sig lite grann, som Billborn sa också. Men utan att riktigt ha den där riktiga vad ska man säga, fullträffen i slutändan. Och Kristoffer Nyman, han sprang och så sköt han med räddning av Johan Wieland där. Hammarby då igen, skott utifrån, och det var väl Tankovic igen? Ja, precis. Återigen i den där ytan, inte riktigt den där fullträffen eller den där träffprocenten som vi är vana att se honom med. Anfall från vänsterkanten in och här trodde man ju att det skulle bli kvitterat. Men Simon Skrabb kanske med sitt livsräddning, vad vet jag, han kanske har gjort några stycken. Men det måste vara topp 5 i varje fall. Och Hammarby fortsatte att mata på framför sina supportrar. Nikola Djurdjic i stolpen. Då var det nära. Ja, men det är klart att det var det. Och ska man summera hela chanspaketet så att säga för Hammarbys del, så räknar jag till två stora lägen. Den räddningen som Skrabb gör och sen då nicken i stolpen. Den här killen, Jon, Sead Haksabanovic, vilken underhållning han bjöd på idag. Han snurrade hejvilt och skottet med vänster som Wieland verkligen fick sträcka ut. Ja, verkligen. Snurrar ju fint och gör det bra hela vägen. Det som han inte gör är att komma till sin bästa fot och inte heller den bästa vinkeln, vilket gör att Wieland kan rädda. Och här ville Hammarby ha frispark, men så blev det inte. Istället så kom kontringen och när man talar om Sead Haksabanovic så snurrade han igen och placerade in slutresultatet 2-0. Ja, vackert naturligtvis. Coast to coast har vi på skolgården, men snappar ju upp den nästan utanför eget straffområde. Tar den hela vägen emot ett ganska dåligt försvarande Hammarby, ska vi ärligt säga, men... Trots allt då bredsidan den där bollen och punkterar matchen. Och Ilska Hammarby där efter situationen med Nikola Djurdjic. Nu säger vi hej, Jens Gustafsson. Hej. Har du där en jobbig match att titta på? Den här på Skötaporten alltså, Norrköping 2, Hammarby 0. Stefan Billborn, tränare i Hammarby. Tack för att du kommer hit. Vad är dina tankar om den här tunga förlusten? Ja, jag vet inte om man ska analysera en match här direkt efteråt. Jag tycker vi gör en ganska bra andra halvlek. Jag tycker vi vaskar fram tillräckligt mycket chanser för att minst kvittera faktiskt. Första tycker jag är en rätt låst match. Jag tycker att de får hålla avstånd med sina lagdelar väldigt kort. Jag tycker vi har svårt in emellan. Vi är stillastående där. Och vi är inget lag som normalt sett vill trä in bakom. Kanske att vi hade gjort lite mer i första, att vi hade fått ner dem lite mer. Nu tycker jag att det är en halvlek som präglas av att vi inte ens kan ta fart förbi deras första linje. Våra backar spelar bollen 10-15 meter ifrån deras forwards istället för att man utmanar och sen släpper ut. I andra tycker jag vi gör det bättre. Jag tycker vi har, jag vet inte, men i alla fall 3-4 jättechanser som vi kanske börjar mål på. Och sen blir det som det blir på slutet. Sista 10 tycker jag, då är det riktigt Hawaii åt bägge håll. Kanske att vi borde kunna utnyttja det lite mer bättre tycker jag. Vi är slarviga för vi får faktiskt ganska hyfsade omställningslägen sista tiden. Ni hade lite mittfältsförändringar här med tanke på att Bojanic var avstängd i Söderström in. Sen dessutom får ni ta av Alexander Kacaniklis. Hur påverkas ni om att ni får ändra om där på mittfältet på flera spelare? Ja, jag vet inte. Jag tror det är klart att vi påverkas av det i någon mån. Men jag tycker Tim gör det väldigt bra stundtals. Sen är han helt slut där sista 10. Hade vi haft en fräschare Tim där så... Vi satt lite om vi skulle ta in Tim eller Junior eller Rodic. Men Rodic är väldigt direkt där, så att vi kände att vi ville ha chans att ta in honom istället. Vi pratade lite grann om Norrköping som får ledningsmålet, som också kan, vad ska man säga, koncentrera sig ytterligare på sin defensiv och därifrån ställa om på. Är det någonting som du kände att du hade velat haft annorlunda där i, vad ska man säga, den senare delen av matchen? Ja, kanske. Jag tycker att vi inte riktigt... Jag tycker vi är lite hafsiga med bollen. Vi blandar igen. Någon gör någonting jättebra, sen gör någon lite halvdant. De har mycket folk bakom bollen. Och kanske också att vi blir lite tveksamma därför att...
De är väldigt duktiga på att ställa om. Liksom. De slår upp bollen på en felvänd spelare som bara duffar tillbaka den och så är de först. Liksom. Så jag tycker inte att de skapar sig väldigt mycket. Sådär. Så att man sitter liksom och är rädd med det att man, nu får vi börja om igen och nu får vi börja om igen. Och så känner man att vi har liksom ingen fantasi, känns det som. Men jag tror det är det att man måste förstå liksom det här. Vi måste prioritera, flytta bollen tills vi får en yta vi kan ta fart i och sen gå därifrån. Och det tycker inte jag vi är riktigt tålamod att göra idag. Jag tycker ändå att ni hanterar, måste man säga, de fallen är lågt och vad gör man då? Ofta så väntar man på ett lag som ska slå om. Där tycker jag att ni era defensiva omställningar är nästan felfria. Visst, man kan väl säga att sista målet kanske är där då, men då är det matchminut 96 å andra sidan. Där har ni ett rejält grepp om matchen, kan jag känna. Ja, men jag tycker det känns i andra halvlek som att de inte skapar så mycket av sina omställningar heller. Och det är klart att när vi har väl några sådana där jätte... Ja, nu, när man sitter på bänken känns det som jättechanser, men det kändes som jättechanser. Ja, ni hade någon i stolpen i alla fall. Ja, och det är sådana här hårt inspel, ta på någon och går ut och så här. Och man inte får dem. Jag tror kanske hade vi fått dem där runt 60-70 minuter. Då vet du 17 om inte vi hade tagit den här matchen alltså. Jag vet inte om du vill se dem. Men här är möjligheterna i varje fall. Ja, det där är en sanslös räddning av Simon Skabb. Och det är klart att när man jagar och så känner man kanske att man har lite svårt att få till den här spetsen. Och sen sitter inte de där bollarna. Då blir det lite jobbigt. Stefan, irriterat i slutet också. Nikola Djurdjic visades ut. Vi såg flera Hammarby-ledare här som var framme och pratade med domaren efteråt. Vad handlar ilskan om? Jag tror att det är så enkelt att han tycker att han ska ha frispark där. Och sen då inte få frispark och så gör de mål på den omställningen. Det är nog inte svårare än så. Jag kan väl tycka det utan att man kanske behöver lite känsla som domare om det blir ett sånt stort utfall av ett läge som faktiskt kanske egentligen kan vara ganska tveksamt. Då kanske man behöver lite känsla där och inte ta det gula kortet och förstå att det kan brinna till lite. För det är en väldigt stor skillnad att få frispark där än att man åker på 2-0. Men, det är så där. Man kan sitta och väga för och emot då. Jag har lärt mig att det spelar ingen roll vad jag säger till domarna. Eller det är svårt att kommunicera med dem överhuvudtaget, tycker jag. Men ändå var ni framme här. Både Jesper Jansson och Joakim Björklund och pratade med dem. Ja, men jag har pratat med dem. Nej. Du, Djurdjic avstängde då i nästa. Det är ju långt nu för det är uppehåll. Och dessutom två skador här, som sagt. Det är ju några dagar, eller rätt många dagar till nästa match. Men ändå, både Fällman och Kacaniklic av. Hur mycket oroar det dig? Nej, jag är inte så oroad. Jag är mer orolig att vi hade Fällman och Kacaniklic skulle kunna spela. Och att det är därför vi spelar dem och de inte är riktigt då fit för att komma tillbaka, så att de får kanske backa sin rehab igen. Det är väl mer det. Men jag tycker att vi har fullgoda ersättare där och spela. Var det en chansning med Kacaniklic? Han gick ut förra matchen också. Ja, men vi vet att någon säger att det är någonting med, det är någon nerver som bråkar och det smärtar ner och så där, men han har ingen muskelskada. Och då hoppas man att de inte ska bråka. Till sist så ser du på toppstriden här nu. Nu tappar ni lite på AIK vann mot Djurgården och man med FF mot Kalmar. Och Häcken vann dessutom. Nej, jag tror att det är inget lag som hade tagit 27 till de här. Det gäller att vi kan hantera det här och ta nästa match som vi har gjort hittills. Och så får vi ta det därifrån sen. Jag tror att det kan, lagen möter varandra och det kan kastas om snabbt här. Stort tack för att du tittade förbi här. Tack så mycket.